Mikael Bill, Schneider Electric. Hur kan ni med era produkter och tjänster, kan ni underlätta tillvaron för klubbar och förbund som håller på med fotboll? Nej, men absolut. Svaret är ja på den. Och det som är lätt att tro att vi kanske bara har produkter, men Schneider har mycket mer. Vi har IT-plattformar för olika typer av ändamål för att kunna göra analyser, kunna energieffektivisera och också dra någon form av mätning, säkerhet, övervakning och sådana saker. Så att absolut. Och pratar vi idrottsanläggningar så är det kul. Vi gillar ju Tottenham alla tre. Absolut. Det kom vi fram till förra gången. Mm. Och det är en av våra referensanläggningar då, Tottenhams nya arena. Och det är allt ifrån små prylar, såna här. Du har med dig här. Ja, det här är ju världens minsta typ energisensor som man egentligen bara kopplar på de här automatsäkringarna. Mm. Och sen via gateways och annat kan man koppla upp. Du kan se om det blir läckage, det kan larma om det är några ovanligheter i nätet etc. etc. Och den här kommunicerar med en app då? Ja, en applikation som vi kallar Wiser Energy. Så att det behöver inte vara superkomplicerat. Alltså minst en liten anläggning upp till stora arenor och vad det kan vara. Mm. Så att absolut. Mm. Jag tänker på det här med Internet of Things och uppkopplade produkter och sådär. Blir det inte svårare och svårare att vara installatör, elektriker idag med alla dessa liksom hjälpmedel och gränssnitt och mjukvaror? Ja, men det kan vara en generationsfråga, tror jag lite grann också. Men jag ser det mer som att det är otroliga möjligheter för installationsbranschen. Framförallt att mycket blir uppkopplat. Jag ser eftermarknad, service, övervakning. Det är liksom nästan så fantasin. Liksom. Det är där det sätter gränsen. Så att svaret är generationsfrågan, men nej, jag tror att det är bara uppsidor. Och kanske blir roligare också. Det kan bli lite roligare, lite mer digitalt. Ja. Du, sist du var här, då plågade jag dig med en klurig fråga. Mm. Det tänker jag göra idag med. Tackar vi för. Ja. Jag tänker så här, om Cristiano Ronaldo vore en produkt från Schneider Electric, vilken produkt skulle han vara då? Jag tänker någonting som alla kan relatera till. En uppkopplad strömbrytare. Han kan vara av och på och också hela tiden med i matchen, tänker jag. Bra svar. Ja, jag kan hålla. Mattias Halvarsson från Garo. Garo, det förknippar man med laddstolpar. Är du trött på att vara förknippad med laddstolpar? Ser man historiskt så är det ju, har vi väldigt många produkter. Men senaste åren så har det blivit väldigt mycket laddstolpar. Ja. Och det kan bli lite tjatigt för vi har väldigt mycket andra produkter. Ja, vi ska komma till det här, för du har ju till och med mer en laddstolpe. Precis. Ja. Mikael tog ju en lättare produkt. Den här du hade med dig en hel resväska. Yes. Men det är den här, en laddstolpe som den här. Är det framtiden även för fotbollsklubbar? Jag tror att det finns jättemycket möjligheter för fotbollsklubbarna att få en inkomst också. Framförallt kanske de mindre klubbarna ute i landet som äger arenan. Mm. Ser vi i Stockholm så äger de oftast inte arenan, men ute i landet så äger klubbarna arenan. Istället för att tanka i bensinstationen så kommer de ju då ladda under matchen. Och givetvis kommer ju då klubbarna ta betalt för det här och få en inkomst då. Och när det inte är match så kan de ju vem som helst åka dit och ladda då, så att det blir en potentiell inkomst. Eller om man är fotbollsfarsa eller morsa så står man vid planen och tycker att det är tråkigt, men man vet ändå att bilen blir laddad. Så det är inte helt tappat tid. Nej, precis. Så att det finns upp till. Hur viktiga skulle du säga att laddstolparna är för Garo som företag? Det sätter ju Garo lite på kartan i elbranschen. Att det är ju en väldigt hypad produkt som det pratas mycket om. Vi hörde ju Svenska fotbollsförbundet här prata om det. Så att det är ju viktigt, men fortfarande är merparten av vår omsättning är ju övriga produkter. Det är det ju. Men visst är det en väldigt viktig produkt för oss. Det är det.